Nu har vi ett spännande projekt på gång här. Det här är ett insug till en Husqvarna TE250 från 2006. Och ja, det är nog inne på sista versen. Eller det har nog redan kört klart med det här. Man kan se rätt igenom den. Den håller sig just ihop, så jag ska inte ta sönder den helt. Det är svårt att mäta och göra en ny likadan. De här finns inte att köpa nya någonstans. Och det finns en kille någonstans på andra sidan Atlanten i alla fall som gör såna här i aluminium. Men han vill tydligen inte skicka hit till Sverige. Så jag ska prova göra en egen. Det är ju lite trixigt att göra en sån här. För att man har 3 skruvhål. Och så är den här insuget på en vinkel och det är kort. Och den här vinkeln går inte rakt mot skruvhålet här. Utan den pekar nog ungefär så här. Borde vara med tanke på var det här hålet är. Så jag tänker mig att jag måste göra en fixtur för att kunna hålla den här i svarven eller fräsen under tiden jag bearbetar den. Så. Vi ser. Då borde det vara att prova bara sig fram. 55. 40. Nej. Det är svårt att få exakt. Ungefär 16,5, 16,6 där kring. Så då har jag nu monterat mitt rundmatningsbord i en stålbit här. Det är bara ett fräsämne som råkar vara nog långt, så jag har borrat och gängat M14 och skruvat fast rundmatningsbordet i den. För då kan jag ställa den på en vinkel, bara klämma fast den i skruvstycket. Jag har nu mätt det här insuget 3 gånger och jag har fått det till att det närmsta till att vara rätt. Det verkar vara att vi ska vara på 16,75 grader. Och börjar nere på skruvstycket är vi på 0,0. Här är vi på. Se att det inte är något skräp här under. 16,20. Jag vet inte hur exakt den här är. 16,50. Jag har ju fått 16,50 när jag har tagit på insuget också. Och så noga är det ju inte. Nu måste jag ju få den här att sitta typ så här. Ungefär där borde det bli. Bara en sak. Den här diametern, ytterdiametern här, den måste vara helt inte bara parallell med den här diametern här nere, utan den måste ju som vara i mitten. Den får inte vara där eller där. Ja, den måste vara helt i mitten, för annars när jag stoppar det här i svarven då kommer ju den här kasta som fan. Så jag måste få den helt i mitten. Och nu står ju den här på en vinkel så det är ganska svårt att räkna ut här. Så jag tror det lättaste att göra, det vore bara att ta loss den här biten härifrån och sätta den i svarven. Och så håller jag upp det här så att allting sitter fast. Och så markerar jag var den ska vara. Sen sätter jag tillbaka den hit i och borrar och gängar hålen.
Jag har inte mätt utåt den där i mitten nu, men så länge jag inte flyttar fräsen så borde jag kunna bara klocka in den här biten efter samma stift, tänker jag, när jag sätter upp den hit så att den är plan. Och sen kollar jag såklart med vattenpass att den är plan. För sen när jag sätter tillbaka den, om jag till exempel råkar få den så här, nu är den ju inte längre plan, den här ytan, utan den måste ju sitta så här när jag borrar hålen. Så nu borde jag kunna sätta den efter de strecken tillbaka. Nu fick jag en bättre idé, så jag har monterat tillbaka den här nu, använt de här strecken, den linjerar jättebra. Jag har gjort en hylsa, eller en bussning vad man ska säga, passar dit i. Så en 12 mm axel. Jag måste kanske korta ner den lite, jag vet inte. Och sen en bussning som sitter här i insuget. Så är min plan, om jag nu sätter den hit så borde den gå och vrida tills den sitter helt plant mot. Och sätter jag den till exempel så här, ja, man ser ju då, sitter den inte bra. Så nu är jiggen färdig, så jag ska börja göra själva insuget. Och så, ja, ni ser ju när jag behöver jiggen. Ska till 1 millimeter till. Tur att kontrollmätaren. Sikta på 50,20 så det blir jättebra.
Jag vet inte om det syns så bra, men de här hålen, de är inte jämnt placerade, alltså det är inte 120 grader mellan dem. Så jag måste lista ut på något sätt exakt vars de är. Då tänker jag mig att jag med kantavkännare bara ska gå mot kanterna här och hitta vars mitten är. Och sen kommer jag ta den här och så kommer jag försöka hitta centrumet på ett skruvhål bara genom att gå rakt ditåt och sen vrider jag rundmatningsbordet. Så att jag den som att den är på koordinat 00. Och så kollar jag vad de här andra är, eller ja, bara anteckna koordinaterna. Då kan jag borra hålen, överföra det alltså till den nya. Vi ser nu, blir det här bäst? Då har vi ett som är väldigt långt ditåt. Jag vill inte ha något skruvhål att hamna hit egentligen, för det är ganska just och precis att jag får... Det där blir bra. Ganska just och precis att jag får... Att jag kan flytta borden nog långt dit. Så det här är nog så jag vill göra. Använd inte en mutterknackare om ni bryr er om sjucken, men den där är så pass dålig så jag skiter fullständigt i. Det är ändå en så pass komplicerad del att göra det här så jag var tvungen att stanna nu och kolla på den. Jag har rivit isär den här för att kunna ta hålbilden från den här. Men alltså, det är en så pass komplicerad del att göra. Så jag var som tvungen att sätta den här mot nu igen och kolla. Kan det här verkligen stämma? Men det blir ju så här. Det blir rätt. Nej, det här ska bli bra. Det här kommer nog gå. Kommer passa bra hit på den här diametern. Inga problem. En slangklämma på det. Men den där kan inte vara där. Så svarven urkopplad. Allt är urkopplat.
slipa till det här verktyget lite. Underkanten här tar ju i. Jag har gjort en till fläns nu, men jag filmar inte det för det är ju typ likadant som den förra jag gjorde. Och den här är rak, så nu är det så här istället. Så ska jag försöka att plana till den utan att stöta i den här halsen här. Får vi väl se hur det går. Är jag trög eller? Hur fan skulle det där någonsin funka? Smidigt.
Så där, ett färdigt insug. O-ringspår. Jag väntar nu på O-ringarna. Får se om de hinner komma idag, det är fredag. Så ja, annars så skickar jag grejerna först på måndag. Vi får se. Jag har kollat nu så att grejerna ska få plats. För det är ju tight mellan insug och luftburk förmodligen. Den här ytan här är samma höjd, ungefär samma höjd som den här ytan här. Så förgasaren kommer ju bli att ligga platt rakt mot den där. Vilket egentligen inte går med det här insuget. För att man har en sån här kant här inuti. Så ifall det inte funkar med det här insuget, alltså själva gummit, då får man väl sätta en silikonslang bara emellan. Men jag ville ha en sån här, ett riktigt insug som har den här läppen på insidan. Så att den sätter sig ordentligt. Men det funkar ju lika bra med en slangbit. Så det får de fixa själv om det behövs, för den här ska ju ända ner till Stockholm. Och jag tror inte man skickar upp den för att jag ska kapa till en slangbit åt dem. Och 3 skruvar. Ja, får se om den passar. Jag hoppas det, annars får de väl skicka tillbaka den, så gör jag om den. Nu sitter som en smäck. Nu kommer väl den mest spännande biten. Det här nu ska in här. Problemet är att det där gummit är så pass hårt att jag inte kan montera på det här och sen klämma in förgasaren. Utan det måste först i det här stenhårda gummit. Och sen pilla in det här på något sätt. För det var så jag fick av det. Det var enda sättet att få av det. Att skruva av insuget, dra insuget hitåt och sen dra ut förgasaren ur det där. Det här skulle ju behöva bytas, men det finns inga reservdelar till den här hojen överhuvudtaget. Det är därför Viktor har fått tillverkaren här åt mig. För att det finns inget insug att köpa till den här någonstans. Nu har jag försökt några gånger att få på det. Och det här är hur det ser ut utan gummit på. Så att jag tror att det jag kommer få göra är att lyfta bakramen. Så att jag liksom kan, vad säger man, få upp burken i minsuget och sen bara klämma åt allt. Så kommer det få sitta lite ihopklämt. Men jag tror att det kan funka rätt bra. Sitter förgasaren på plats. Nu ska jag hänga tillbaka bakramen som bara ligger på en planka just nu. Men ska se om jag kan pilla i det här igen. Nu sitter ju förgasaren så pass långt bak att den nästan tar i ramen här uppe. Men det ska nog gå att klämma ihop ändå. Nu jävlar sitter allt på plats. Slangklämmor, insug, lite slangar kvar. Men nu är den på plats. Så att det är väl lite annat som ska göras innan det är dags för start. Men tusen tack Viktor, du är bäst.